Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det söndag, klockan är 10:10. Jag sitter i bilen för att jag ska åka hem. Nej, inte hem, jag är hemma. Jag ska åka till mina föräldrar. Så ovant att säga. Men jag ska ta och åka och tanka. Och så ska jag samtidigt köpa, om jag tar upp någon frukost, lite snacks för vägen och sådär. För det är ju en bra bit att åka. Alltså vi snackar, om man kör konstant så är det 4,5 timmar. Jag kommer typ vara framme 2:30 någonstans. Typ. Så där hörni, nu har jag tankat och jag har varit in och köpt lite snacks. Så snackhall, jag köpte en drick. Va? Nu tog jag fel. Jag köpte en drickkvarg, men jag vill ha en drickyoghurt. Sen så köpte jag linschips, grill och jag köpte en Red Bull. Det behövs på en resa som det här alltså. Så nu åker vi. Take me back to Mexico, that Cancun sun would turn the sun. We're high on me, wanted to hike with me. Take me back to... Okej, klockan är 11:41. Och jag har stannat här i en ficka här längs vägen. Så att jag måste kolla mina sidodäck. För att jag råkade köra på en kant vid en rondell. Och det är inte bra för att däcken är så känsliga. Eller alltså, de kan ju gå sönder liksom. Så jag är livrädd att jag har sönder däck nu. Det får liksom inte hända. För grejen är att fälgarna och så här kan ju skadas. Och liksom sidan här på däcken, ni vet. Ja, jag tror det är ok. Men alltså, oh, fy vad rädd jag blev. Alltså, fatta om jag hade fått punktering. Vad sjutton gör man då, ärligt talat? Jag kan liksom inte byta däck. Jag vet inte, har jag ens ett reservdäck? Jag tror det, men... Klockan är i alla fall 11:45. Och jag har 2 timmar och 45 minuter kvar. Framme, alltså fy vad skönt. Alltså allt har gått jättebra. Jag har inte kört fel än. Åh, det kommer sälen. Ja, nej, men det går jättebra. Jag har inte kört fel än någonting. Hej, hej. Hon är finklippt. Hej sälen. Våra katter är så små. Hallå, komsi, komsi, komsi. Nej, men alltså det är typ en kattunge. Det är typ sjukt. Hello. Var är folket? Det är Leo. Halv två. Ups. Men det är det väl. Det är. Men det är ju the signature signal. Ja, visst, jag fattar ingenting. Hur länge jag ska lista fram då? Till typ onsdag. Ja. Jo, jo, lite, jo, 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 övning kör du? Det ligger några paket i mitt rum. Så jag tänker att jag ska kika på det. Och egentligen, alltså jag måste äta. Så min energi har sjunkit gradvis. Hur får man upp den? Det var nog fel nyckel. Jag ska äta typ när mamma vaknat. Eller någon är tillbaka. För jag vill inte äta själv. Ser man på. Som packages. Oho. Zink. Pressigt skick. Vad är allt det här? Nämen. Oj, oj, oj. Tuggummin. Zinc enriched whitening. Sugar free gum. Strong mint. Spearmint. Sweet mint. Hoho. Vad kul. Tack så mycket. Sen har vi det här. Enjoy. Hej Lisa, hoppas du gillar vår nya kollektion av Athleisure. Hur säger man? Athleisure. Vad sjutton är det? Aha, sportswear x leisurewear. The ultimate combination of fashion and healthy lifestyle. Thank you! Här har vi ett par tights. De är typ i den här lite mer neutralt gröna färgen. Skitsnyggt! Åh, alltså det känns verkligen som att det är bra kvalitet.
Och sen så är det den här spoppion. Tack så jättemycket. Ja. Hämta. Bra. Wow. Now you bring me up here to the point. Oh God, would you stop? What the hell are you doing here? It's a new day. Och jag ska och göra fransarna. Jag har alltså precis vaknat, så jag är lite väck i huvudet nu. Men jag är så taggad på att äntligen få mina fransar gjorda. Den här jackan, den hade jag glömt här senaste gången jag var här. Och ni fattar inte hur mycket jag har saknat den. Det är min absoluta favoritjacka. And I finally have it back. Så där hörni, nu är klockan närmare 1 och jag är klar med mina fransar. Det blev jättebra. Alltså det känns så skönt att äntligen ha fransar igen. Alltså jag har haft bara några kvar. Och Ida har hittat ett par jeans. Ja. Du har tydligen behövt jeans i 4 månader. Nej men det måste vara närmare ett år. Hon har inte köpt några. Lysande. Vi kom på lite spontant nu att vi bestämde oss för att vi ska åka till Uddevalla och Torp. För att jag vill supergärna köpa Little Big Planet. Jag tror jag nämnt det innan. För att jag och Carl gärna har någonting att spela tillsammans på PS4. Så det ska vi göra. Och du skulle väl kolla på ett par skor eller vad det? Mm. Då gör vi det. Vill du ha något? Vill du ha cola? Vill du ha... Jag är ganska nöjd. Är du nöjd? Du är inte nöjd. Överraska mig. Partiledardebatt från igår. Den fanns inte i burk. Så där hörni. Okej hörni, vi är framme på Torp. Det gick jättefort, så jag fattar inte att vi bor så nära. Eller ni bor så nära. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Så himla episkt. Nu ska vi in snabbt till GameStop. Och sen så ska vi kolla skor och sen ska vi äta. Vill du ha det? Här är det. Ja, här är det. Hoppas att det är PS4 vi har nu. De matchar typ din jacka. Wow. Awesome. Det gick för himla bra. Ida har hittat ett par skor. Ett par jeans idag. Och jag har köpt en present till Carl. Och till mig. Hej, välkommen till McDonald's. Gå bra att beställa. Hej, en nuggetsmeny på 6 nuggets. Jag måste ha dubbla bilar för att komma till jobbet. Många behöver dubbla bilar för att skjutsa barnen. Och jag har någonting som dinglar. Är det någonting i mitt hår? Här. Det är ingenting va? Det är hårstrå. Hej Siri! Du är så glad! Det är så söt. Det är så söt. Oj, oj. Det är så söt. Oj, oj. Det som händer nu, det är att jag om en timme har en nageltid. Så medans jag väntar på att jag ska åka igen så ska jag, nu ska vi se. Jag ska köpa biljetter till hockey, för på onsdag när jag kommer hem. På kvällen där så ska vi på hockey. Och jag ska gå med 2 av mina tjejkompisar i Karlskrona, Maddo och Emma. Så jag ska lösa biljetter till oss. Och sen jag håller på och väntar på att Amy ska svara mig om vi kan ses sen idag. Det var fel person som svarade, men ja, vi får se hur det blir med det. För Ida ska till stallet och då tänker jag att medan hon är i stallet så kan jag träffa Amy i soffan. Jag är nu på väg till min nageltid och min plan är att jag ska, ja, alltså basically fylla på. Och jag tror jag kommer korta in lite mer än jag brukar. Och sen så ska jag köra, men typ i det här färgtemat, alltså rosa fast lite mörkare, lite mer höstigt så. Sen så har jag fixat biljetter för hockeyn och jag kommer nog antagligen träffa Amy imorgon i tanken. Naglar done och de blev så här, så de är alltså lite mörkare helt enkelt. Jag tycker det blir jättebra, lite höstigt så. Jag väntar på att Ida ska komma hem. Oh. Okej, okay, vi är tillbaka på 4. Jag var här när jag var här och Hannas. Så då var jag inte långsam. Over 25 men and women. Get up there, go! Through the most grueling stages of selection. We're not going to change anything.
change anything on this course. Gender doesn't even come into it. Det är en ny dag och jag vet inte vad klockan är. Jo, den är närmare 9:30. Och här har vi mamsen. She's back, back in the bag. Och vi är just nu på väg in, eller vart ska vi? Mölndal. Efter Göteborg, nej. Gammelstad. Ska vi till Gammelstad? Ska vi till Göteborg? Nej, jag vet inte varför de pratar om Mölndal hela tiden, för det här kan inte ligga i Mölndal. Jag har ingen aning vart vi ska. Eller jo, jag vet vart vi ska, men jag vet inte vart det är. Vi får se om jag kommer filma så mycket idag. Senare idag i alla fall så ska jag träffa Amy i tanken. Så att då kan jag filma, men just det här vi ska göra nu och fram till eftermiddagen kommer jag antagligen inte kunna filma någonting, för att det är ett hemligt projekt som jag håller på med. Och är vi så taggade, eller hur? Nej, men det kommer bli så himla bra och jag ser så mycket fram emot att kunna berätta. Men jag vet inte när jag kan berätta än. Nu är klockan 3:30 någonting och vi är på väg hem till skogen igen, som vi kallar det. Och vi har precis varit vid McDonald's. Alltså nuggets. Jag och mina nuggets. Det är ju för himla gott alltså. Ja, jag känner att jag behöver dra lite och äta. Men det har gått jättebra idag. Det har dock varit väldigt hektiskt. Mycket information, mycket prat. Vi har filmat lite och sådär. Men alltså jag är så taggad på det här. Och jag hoppas också att ni är taggade. För jag vet att ni kommer älska det här. För att alltså, det är så bra. Alltså jag kan inte liksom avslöja än. Men alltså såhär, det är så bra. Det är så bra. Så jag ser jättemycket fram emot det här. Och jag liksom har velat göra något sånt här så himla länge. Så det är fett himla kul att jag får göra det här. Och det är kul liksom att se att allting kommer till liv. Från liksom bara prat till, ja, jag kan ju inte avslöja. Men ni fattar. Nu ska jag äta, vi ska åka hem. Och så får vi se vad som händer sen. Wow. Ska vi spela kort? Ja, hallå, jag har tittat på ett quizspel. Va? Det var ett kort. Gå ifrån. Nu kom jag. Där norska råken. För 17. Vadå? Ja, för 18. Nej, för 18. Här, för 17, du säger alltid för 18. Ja, var 17. Var 17 eller för 17? Jag tror jag säger båda och. Ja, var 17. Jag var 17. Men typ någon inte fattar någonting, bara, men var 17? Vill du ha min smula? Jag tog en smula för dig. Vill du ha den? Nej. Nej. Okej, vad vill du köra? Skitgubbe? Ja. Yeah. Vet du vad skitgubbe är? I Karlskrona så kallar de här för väntida. Ha? Ha? And it's your turn. Baby girl. Jag måste sitta upp hela tiden. Skojar med mig. Jag tror det är kärlek. Inte i spel. Nu ligger den femma, det betyder att din du kung. Måste ha en kung. Eller du måste inte, du kan lägga din två eller din men femma. Men okay, jag skulle rekommendera att lägga. Men eller jag skulle inte jag. Oh, ho, ho! Ja, men Lisa. Fan. Det var tidigare. Ja. God morgon på er. Klockan är 10. Och jag är just nu på väg hem igen. Alltså jag är väl typ 20 minuter bort kanske. Men det är för att jag har tankat och sen så var jag på Circle K för att köpa något frukostaktigt. Då jag inte, alltså jag har väldigt svårt att äta på morgonen. Och sen så jag köpte en drickyoghurt. Det gjorde jag ju på vägen hit också. Men jag tror ju det var en drickkvarg, men nu har jag en drickyoghurt. Och den är hallonblåa bär, så det ska jag sippa lite på. Köpte även en Red Bull för att få lite energi så att jag, ja, kan hålla fokusen. Och sen köpte jag även lite kakor, singoalla. Så det blir för himla bra. Alltså jag älskar det där hallon, alltså det sega i mitten. Så gott. Så nu ska jag sitta i bilen i 4 plus timmar till. Just nu så håller jag på att lyssna på RMMs podcast, avsnitt 2. Fett bra hittills. Och sen så har jag även Måndags Vibe att lyssna på. Alltså det är helt klart min favoritpodcast just nu. Jag längtar till måndagar. Alltså grejen är att jag har ju fått en tokbesatthet av Lovisa Wallin. Jag har följt henne på Instagram jättelänge. Men alltså nu på senaste tiden, då är jag bara mer och mer besatt. Alltså jag älskar henne, hon är så skön. Och Hanna, alltså de är en så bra kombo, det blir så kul att liksom lyssna på. Mm.
Klockan är 2:20 och jag har kommit hem. Här är ett litet paket till mig. Har jag beställt någonting? Nämen! Hej fina Lisa, hoppas du gillar vårt föregående bud. Nu får du ett smakprov på vår nästa kollektion som släpps den 25/10. Det är från Send Details. Jag har fått från dem innan. Lite guldsmycken. Fy vad spännande. Tusen tack, vad gulliga ni är. Nu skulle jag säga att jag funderar på om jag ska ta en till vända till bilen och se om jag kan plocka med mig typ lite grejer. Jag har ju faktiskt med mig min vita spegel som jag har haft i mitt rum, en sån ståspegel. Och sen så har jag även med mig mina däck, så jag måste möblera om där lite, för att ikväll så ska vi på hockey. Nu ska jag förklara min jacka. Vi ska på hockey. Ja, så jag behöver min bil och mina säten, för nu är de ner, vad säger man, ner, nerfällda. Alltså jag är trött, men det är bara att kötta på, för jag har inget annat val. Jag har lite skräp och sånt i bilen också, någon skräppåse som jag får ta med. Nu är klockan, ja vad är det, den är typ närmare 6 och kom på mitt hem. Jag har fixat mig, jag har redigerat på den här videon och jag håller just nu på att göra, jag vet inte vad det heter faktiskt, men något att äta lite snabbt, för om inte alls så länge, typ 20 minuter eller någonting, så kommer Emma och Madde hit. Ja, så vi måste få i oss någonting att äta. Vi har precis hämtat upp spegeln. Jag kan visa spegeln. Hej alla mina vänner. Hej! Här är den. Ni känner igen den säkert. Så är skitbra, och så har vi fixat med däcken, lagt dem i skuffen, eller vad det heter. Det blir därför himla bra. Hej! Hej! Från hockeyn och tyvärr så gick det inte jättebra för Karlskrona, vilket var synd. Jag tror det blev typ 4-0 till Tingsryd. Så är livet. Vill du ha din present nu? Ja. Fast grejen är, du får nu stänga av det, annars kommer det vara massa jobbigt ljud. Grejen är att nu har jag den bakom ryggen, men om jag tar fram det så ser du exakt vad det är. Ska vi inte reda på vad det är? Nej, men det är ingen påse, men du kommer se precis vad det är. Får se vad det är. Ja. Jaha. Wey, vadå present till mig? Det är lika mycket present till dig. Jag tänkte det är till 9 månaders. Så det är till podd oss. 9 månaders present. Ja. Tack. Jag skojar. 169, det var billigt. Ja, men ska vi spela det här? Vad kul. Mm. Jag är så taggad. Wow. I'm gonna be such a gamer. Gamer girl. Nej, men nu måste jag äta lite. Var det där din mat alltså? Men det fanns inget. Nej, det var det jag sa. Just därför sa att du skulle köpa dig någonting. De kanske inte är så himla goda. Vi måste hitta dem någonstans i någon butik. Så bilder på Instagram. Jag somnade i soffan när vi kollade på tv. Men vi ska gå och lägga oss. Och jag tänkte innan vi avslutar så ska jag ta en dagens fråga. Så dagens fråga är från Victoria som undrar vem min favorit-youtuber är. Min absoluta favorit-youtuber just nu är Helene Torsgården. Alltså jag älskar henne och hennes vloggar. De är så mysiga och gillar när de är så långa. Så kan man bara sitta på. Alltså det är bara så mysig känsla när man kollar på hennes vloggar. Och alltså barnen är så söta och alltså Selma som pratar så gulligt. Ja, och så typ när man får följa henne med sina grönsaker under sommaren och ja, nej det, hon är så himla god. Men ta gärna och kommentera här nere vilken er favorit youtuber är, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå.